God förmiddag alla kastintresserade. Idag är jag återigen uppe vid Stensjön. Och nu blev det precis som jag hade tänkt. Här låg igår en mycket issörja. Nu har vinden vänt, nu är det nordlig vind. Så jag tog några spår med mig upp. Och ska göra några släng här. Men som ni ser, det är oerhört mycket vatten. Men här är ju så långgrund så här är inga problem att komma ut en liten bit. Längre bort där botten lägger fortfarande isen. Men här så är som sagt var öppet vatten. Solen skiner. Mycket trevligt tycker jag. En ren chansning att jag åkte upp, men okej. Jag tog några spön med mig och inte så många spön. Bland annat tog jag med mig det som stod där. Ett spö som har lånat av Per Jansson. Ett Graham 11378. Som man ska prova lite. Jag var tänd på ett sånt spö. Och det blir nog ett sånt. Jag ska nämligen köpa Mikael Ingvarssons motsvarande spö då, som är en 8-9 då. Lite tuffare. Men som sagt var, jag ska prova det med en OPST 400 train. Vi hör att det blåser lite här nu, så att en nordlig vind som just nu ökar lite granna. Och ni ser, det inte långt till bänken där jag brukar sitta. Och här har vi ju en sandstrand annars. Så att, men vi ska prova lite. Ja, tack.